Söndag i tvåan dokument inifrån, tar en närgången titt på en av idrottsrörelsens känsligaste frågor. Den om de besvärliga föräldrarna. Är så, gammal så Han borde själv kunna ta avstånd. Han lät sin pappa vara med och styra. Allt det här vuxentänket är alldeles för tidigt liksom igång i barnidrotten. Vem är det egentligen som tävlar när bäst barn vinner? Han är en man med många röster. Och ikväll visar han att ikväll Det kan komma väl till pass när man vill ta sig fram här i livet. Och med Jalili om en halvtimme. Och Nu till en man som använder sin röst till att ställa frågor rakt på. Det är tisdag. Ni ser på tvåan i SVT. Här kommer KG Bergström. På med KG Bergström. Kvällens gäster Fredrik Reinfeldt och Inga-Britt I panelen Jan Nygren och Maria Leisner. Hej och välkomna, ni som tittar. Och välkommen, Fredrik Reinfeldt. 400 000 svenskar tror inte att de kan betala sina räkningar de närmaste två månaderna, enligt en rapport från Kronofogdemyndigheten. Har regeringen något ansvar för det? Ja, Vi har ansvar för att skapa bästa möjliga förutsättningar för att välfärden. ska fånga upp alla. fånga Det är inget nytt att eh, vi har risk att många människor faller mellan stolarna. i Sverige. Ni har försämrat ersättningen till sjuka och arbetslösa? Kan det ha Jag tror att eh, det är ett djupare och bredare utanförskap som förklarar en del av de siffrorna. Människor som oftast är ännu längre och bitvis utanför de system vi ofta för den politiska debatten om. Men om sjuka och arbetslösa får det sämre? Där är det väl svårare för dem att klara sina räkningar? Det kan naturligtvis på marginalen vara så. Det är väsentligt att också säga att väldigt många har fått utökade möjligheter av att via eget arbete stå på mm, egna vet, ben. Men nu talar vi om de, de som har svårigheter med det. Här. Ett annat ämne, idag finns det ett uttryckligt förbud att bygga nya kärnkraftsreaktorer i den så kallade kärntekniklagen. Om du får makten under nästa mandatperiod, vill du slopa det här förbudet? Det var en del av vår överenskommelse att inte stänga några och inte heller öppna för att bygga några. Det viktiga är att få öka effektuttaget ur de befintliga Men nu var min fråga, vill du slopa förbudet mot att bygga nya känslor? Jag tänker att fortsätta hedra att jag kommer överens med min allians och mina alliansvänner. Och fram till 2010 gäller det att vi inte tänker slopa det och vi har inte bestämt för vad som gäller därefter. Men vad vill du? När Jan Görklund nyligen föreslog fyra nya kärnkraftsreaktorer, då är det lite grann med att ja, det borde väl marknaden få bestämma. Men så länge det förbudet finns så kan ju inte marknaden bestämma. Jag tycker att det viktigaste är att man fortsätter utveckla kärnkraften och det var det mitt parti har sagt. Och Det kommer i första hand handla om möjligheten att öka effektuttaget. Sen tänker jag inte svara på den frågan slutgiltigt förrän jag är överens med hela min allians. Av hänsyn till Modul Olof, som du inte svarar. Ja, och det är hon, för, är hon också mycket värd av det skälet. Att det var en av de svåraste och viktigaste överenskommelserna alliansen ingick. Det var faktiskt första gången på 30 år som vi hade ett regeringsalternativ som inte stod i spagat i energipolitiken efter den överenskommelsen. Varför vill ni tvinga en 63-åring som har gått ur A-kassan därför att han eller hon känner att de klarar sig utan den? Varför vill ni tvinga in samma person i A-kassan nu? mot hans eller hennes vilja när ni inrättar en obligatorisk a Ja, Det är ett argument mot ett obligatorium. Det som talar för är att det trots allt fångar upp människor som annars kan vara utan en försäkring. Hur rimligt är det att ni först höjer avgiften och gör det så dyrt i a-kassan så att 400 000 svenskar lämnar den för att sen tvinga in dem igen? Ja, Det är också en diskussion man kan föra. Får jag bara säga att Vårt sätt att förändra a-kassan har synliggjort att arbetslöshet kostar. Och det tror jag har blivit en harupplevelse för många, att arbetslöshet är dyrt. Därför är det viktigt att föra en jobbskapande politik. Hur det sen blir med vägen över till en obligatorium, det har vi bett att få förlängd tid att titta på. Och vi vet inte exakt hur och när det kan genomföras idag. Ni är inte säkra på att det kommer att genomföras? Ja, jag tycker att det finns argument som talar för båda och jag tycker just det här att man väljer att göra ett medvetet val att kliva ur av kassan är störande om man då med tvång för in igen. Samtidigt så är det ju en sympatisk idé att vi ska ha system som är heltäckande och mellan detta får vi väga och vi är inte färdiga med det än. Men hur sympatiskt är det att en regering med liberal grund går längre ifrån tvång i det här frågan väl till och med en socialdemokratisk regering gjorde. Ja, det finns som sagt argument som eh, talar eh, emot. Det är dock så att väldigt Många stod utanför a-kassan, och det är ännu fler som har valt att ställa sig utanför. Och till slut så blir det ju någon typ av försörjning som man ändå ska luta sig mot i ett välfärdssamhälle som Sverige. Och då blir det ju en diskussion, Var landar man då? om man inte har en A-kassat stöd? Hur väl genomtänkta är regeringens förslag när ni gång på gång tyngas backa eller ändra i förslagen? Igår gällde det. Sjukersättningen för långtidssjuka och som har avtalsförsäkringar. Nu hör vi att det är osäkert om det blir någon obligatorisk a Folk minns nog alla turerna kring fastighetsskatten. När det gäller förslaget att sänka arbetsgivaravgifterna för vissa tjänsteföretag är det oklart vad jag förstår om ni genomför det. Det var högt reformtempo i Sverige i början av 90-talet fram till 96. Sen stod det väldigt stilla i tio år. Nu har vi höjt reformtempot igen. Det som då händer är att en väldig massa saker man vill genomföra måste prövas, måste granskas. Och en del fungerar direkt och annat är svårare att genomföra. Egentligen så hittar du ingen regering som inte ibland stöter på patrull invändningar från EU eller måste ändra en del av utformningen av sitt förslag. Det viktiga för mig är att jag vet vart jag vill. Vår regering vill skapa jobb, vi vill skapa ökad sysselsättning, bättre tillväxtförutsättningar för Sverige. Vi förälskar oss inte i teknik men vi är benhårda i idén att hedra en arbetslinje. Det brukar anses att det är finansministern som låg bakom det förslaget om sjukersättningen och privata försäkringar. Är det så att hans verklighetsankring är för svag och att han för stor i förstor i stöcken styrs av nationalekonomiska läroböcker? Men det är inte en korrekt beskrivning. Det är en allians som har kommit överens om en jobbskapande politik. Mycket av detta har lutat sig på ett utvecklingsarbete som eh, i stor utsträckning har skett i Moderaterna. Men det har omfamnats av hela alliansen också påförts andra detaljer från andra partier. Hur mycket tror du trovärdigheten för regeringens, regeringen och ditt ledarskap försämras av sådana här bakningar och reträtter? Jag tror att människor tycker att det är ganska naturligt att man ibland säger att det blev inte precis som vi hade tänkt oss. Och bättre än att genomföra av någon sorts missriktad stolthet förslag man inte tror på, så är det bättre att kunna visa att man förändrar sig. i ganska modernt ledarskap tror jag människor tycker. Men hur modernt är det att genomföra något som många, många kritiker redan i förväg kritiserade, som det här sjukersättningsförslaget? protesterna var högljudda redan när, när ni först nämnde det. och det får man vara beredd på att många gånger möts man av protester inför ett förslag som man i alla fall vill genomföra därför att man långsiktigt tror att det har positiv verkan på sysselsättning och tillväxtförutsättningar. Det måste man alltid väga. Det är inte bara så att man avblöder lite kritik så förflyttar vi oss utan det måste handla väldigt mycket om är förslaget inte tillräckligt genomarbetat får det inte exakt de konsekvenser vi har tänkt oss eller går det att lösa på annat sätt i det här fallet som markerade arbetsmarknadsparter, ett stort ansvarstagande det tyckte jag var bra. Kritiken från början var ju mest från fraktigt tol, och då brydde den inte om dem. Men sen så blev kritiken i egna av riksdagsgruppen och från svensk näringsliv. Var det det som fick er att äta. Ja, men vi har väl lyssnat hela vägen. Men sen så måste vi, måste vi väga möjligheten att kanske finna en annan lösning. Här säger arbetsmarknadsparter, vi ser inget krav eller inget behov att utveckla den här typen av tilläggsförsäkringar. Men då är det bra. Alltså vi försvarar en arbetslinje. Vi vill att det ska lönas att arbeta. Vi är oroade för att det ska utvecklas metoder att ta sig runt och ta tillbaka effekten av den politik vi har lagt grund för. att fler ska få jobb. Varför utsåg ni den före Moderater för Mikael Odenberg till generaldirektör för Svenska Kraftnät? Därför att den externa konsult som genomförde rekryteringsprocessen fann att han var mest lämpad för jobbet. Varför annonserades tjänsten inte ut? Ja, Därför att Processen var igång redan sedan mars förra året. och Vi har sagt att vi gradvis ska utannonsera tjänster. Vi har precis haft 18 stycken annonser på generaldirektör och motsvarande som har lett till fy, över 400 intresseanmälningar. Det är en förändring av utnämningsmakten som nu sker gradvis Men vi annonserar inte alla tjänster. inte ännu i alla fall. Var det för att risken att ni då inte kunde utse Mikael Odenberg, att det fanns någon som var mer kvalificerad? Nej, rekryteringsprocessen var igång långt före Mikael var aktuell för detta men han fördes in i rekryteringen. Och det som jag tror svenska folket känner en oro för, sitter de fortfarande där i något rum och bestämmer så kan jag säga att när det var en extern konsult som gjorde en intervju och har gått igenom detta och sagt att Mikael var bäst lämpad för tjänsten. På vilket sätt skiljer sig den här utnämningen från de politiska utnämningar som ni kritiserar den socialdemokratiska så hårt för? Vår kritik var att de satt i ett med ett papper och en penna framför sig och så skrev de och petade vem som skulle hamna var. Så ser det inte längre ut. Nu har vi eh, tjänster som utlyses, vi har kravprofiler, vi har en gradvis förändring, vi väntar på en förändrad sekretessbestämmelse. I det, här fallet, har, i det här fallet utlyses ju inte tjänsten, därför så fick ju inte alla potentiella sökare konkurrera om det, ut, utan ni valde till och med er egen parti. Väl? Ja fast det är ändå en stor skillnad när det har skett med en extern konsult i konkurrens med andra och där det är inte är vi som har uttalat att han är mest lämpad för tjänsten och att man har gått igenom en kravprofil som han möter för att kunna få tjänsten. Tycker du att det är en medborgerlig rättighet att barn och makar får bo tillsammans? Ja, det är, antar jag då på vårt försörjningskrav för anhöriginvandring. Och eh, vi tycker att vi har ett ansvar för att skapa bra levnadsförhållanden också för de som kommer eh, från, utrikes ifrån till Sverige. Och tycker jag inte alltid att det gäller idag. Men om vi håller oss till den enskilda frågan, är det inte, borde det inte vara en rättighet för barn och maka att bo tillsammans det, oavsett omständigheter? Det finns omständigheter som gör att man kanske inte i alla lägen kan göra det. Det är ju väldigt ofta så att när man flyr så är det oftast en som kommer först som asylprövas och sen därefter sen vill ha hela sin familj att komma därefter. Mänskligt förståeligt, men leder till frågor om finns det möjlighet att försörja sig? Finns det möjlighet för bra boendeförhållanden? Och vi tycker att vi har ett ansvar för att kräva det och inte bara säga oj då bor ni 40 personer i en trerummare, ja det känner vi inget ansvar för. Då måste vi markera att i Sverige så hänger jobb och välfärd ihop. ni brukar ihop. alltid hävda att det är individen själv som ska få avgöra sina omständigheter inte ni politiker, om, om nu Flyktingarna föredrar att bo på det sättet tillsammans. Så Varför ska ni då överpröva? det? Jo, men i, I grunden handlar det om att upprätthålla en reglerad invandring. Vi säger inte att alla får komma till Sverige, vi har öppna gränser. Vi säger att vi har en reglerad invandring, vi har krav men vi har också kommissioner som vi följer. Vi är också generösa, generösare än nära alla andra länder i att möjliggöra också för anhöriga och andra att komma efter. Men vi tycker att det måste ske under ordnade, bra former som skapar bra levnadsförhållanden för familjer och för barnen i boende, möjligheter till egen försörjning. Och det vill vi möjliggöra med det här försörjningskravet. Nu krävs det fyra års frånvaro då för att de ska kunna ta hit sina anhöriga. Hur tror du barnen har mått under fyra år när de... De har befunnits långt borta från sin pappa till exempel. Jag tror att många av de som flyr från krig och förtryck mår jättedåligt. Och jag tror att väldigt många av de som befinner sig just nu runt Irak och i Mellanöstern säkert i större utsträckning skulle vilja komma till Europa. Det är förmodligen lite grann ett lotteri vem som kommer hit och vem som blir kvar. Och det är också en hänsynslös människohandel som pågår. Därför att man oftast måste sälja allt man har för att smugglas till Sverige. Så att... Det finns mycket god godtycke, mycket kritik att rikta mot hur det här fungerar i vår värld idag. Till sist, hur trivs du egentligen som statsminister? Ja, jag trivs bra. Möjligen får jag kritiken att jag inte skrattar tillräckligt ofta och det leder till den typen av frågor. Jag tyckte att eh, möjligheten jag fick att utnyttja eller att förnya Moderaterna och att formera alliansen och att vinna valet 2006, det var en historisk bedrift. Och, eh, jag tycker att det är tydligt vad vi har för uppgift att se till att sysselsättningen växer, att människor får bestämma mer över sitt eget liv. Och jag känner mig väldigt inspirerad att möta väljarna igen 2010. Hur kommer det sig att så många, framförallt under hösten, tyckte att du snarare såg ut som en ledsen hund? Ja, jag vet inte. Det är väl en sorts manlig variant på det här. Kvinnor ofta beklagar att man får såna här tillmälen som bygger på hur man ser ut. Jag, jag känner mig i alla fall inte som någon ledsen hund om det, nu. det är det som är bekymrande. Tycker du att du har förvaltat den historiska bedriften på ett sätt som väljarna verkar uppskatta? Det kommer inte avgöras från valet 2010. Man kan inte döma en politiker på att det finns opinionsmätningar som går emot. Jag var med och såg till att vi kunde vinna 2006. Jag har stor del av ansvaret för att se till att vi också är välrustade 2010. Tack Reinfeldt. Nu ska vi få träffa en helt annan gäst som jag träffade i USA för en tid sedan. Välkommen Inge-Britt Alenius. Du är chef för FNs revisionsorgan med uppgift att avslöja missförhållanden i FN. Finns det sådana? Det finns missförhållanden i FN. För FN är en stor och komplex och väldigt riskutsatt organisation. Och det är ju riktigt att vi är här för att också avslöja missförhållanden. Men vi är också här för att bistå organisationen till att komma till rätta med missförhållanden. Vilka missförhållanden är. Allvarliga som ni har hittat. De allvarligaste är naturligtvis de som kommer till våra särskilda undersökningar där vi får rapporter från revisionen att man misstänker att det är oegentligheter av gång typ, till och med bedrägeri och korruption. Det låter ju väldigt allvarligt. Och korruption är, är väldigt allvarligt. Och vi har eh, sedan ett, ett par år tillbaka en alldeles särskild projektgrupp och en alldeles särskild styrka som arbetar med att utreda eh, missförhållanden i, i FNs upphandlingsverksamhet. Men det handlar helt enkelt om, om FN-personal som låter sig mutas eller, eller som eh, stoppar pengar i egen ficka? I några fall så handlar, har det handlat om att FN-personal har låtit sig mutas. Ja, det är riktigt. Av vem? Ja, stora företag. FN är ju en, en väldigt stor inköpare av alla möjliga förnödenheter. Vi ska komma ihåg att FN har 40 000 personer i, anställda över hela världen och, och nästan i dagsläget 100 000 militärpersonal. Så FN är ju en jättestor inköpare av flygtjänster, av flygbränsle, av förnödenheter, matransoner och så vidare för militärpersonal. Och det är en väldigt intressant marknad som lockar stora företag för det är så stora pengar inblandade. Var i FN-organisationen är korruptionen och missförhållandena värst? Eh, vad vi har funnit är ju att riskerna är som störst i FNs missioner ute i hela världen. Det är också där, där de stora upphandlingarna sker för att försörja eh, FNs verksamhet på marken. Samtidigt så borde det väl vara i de fredsbevarande operationerna som man borde störa, ställa störst moraliska krav på personalen. Ja, jag håller med om det. Och det är ju dessvärre så att det är en väldigt liten grupp av människor som inte bara bedrar organisationen utan som också jag menar bedrar sina kollegor som är väldigt hårt arbetande människor under väldigt svåra omständigheter. Det är otroligt olyckligt och jag tycker också att det är väldigt upprörande att vi har några få personer som, som utnyttjar sin ställning på det sättet. Finns det en korruptionskultur i delar av FN? Det tror jag är för mycket att säga, men, men lockelserna är stora eftersom det är stora pengar i omlopp och om man inte har ordentlig internkontroll så öppnar sig möjligheterna då för människor som, som är mindre nogräknade och som inte lever upp till FN-stadgans krav på integritet och på professionalitet. Ni utreder nu till och med en upphandling av som gick till ett amerikanskt företag, Lockheed, Man skulle bygga FN-baser i Darfur och där det inte importeras anbud från annat än det företaget och ytterst ansvarig för det är FNs generalsekreterare. Hur ser du på det? Ja, FNs generalsekreterare är ytterst ansvarig för, för, för all verksamhet i det här specifika fallet så, så är han också ansvarig för det. Och vi har fått generalförsamlingens uppdrag och generalförsamlingen är ju FNs styrelse. De har givit oss uppdraget att särskilt utreda den här stora upphandlingen i Darfur. Vi har väl precis börjat att göra det. Men hur är det möjligt att en så här stor organisation kan göra något så banalt som att inte infordra anbud från annat än ett företag. Det, återigen så kommer vi tillbaka då till omständigheterna där FN är verksamhet. Att broska är ett ofta anfört skäl och det är klart att, att jag som chef för revisionen spetsar mina öron när jag hör ordet bråska. för det är inte säkert att det alltid är fråga om bråska, utan det kan vara fråga om dålig planering. Eller och, en förevändning. Eller en förevändning, ja, visst. Men Finns det inte någon slags upphandlingsförordning i FN som, som stadgar att man alltid måste införa det? Det kraven? Mm. Jo, det finns en, en väldigt omständlig upphandlingsförordning. Men den, den förutsätter också att man ska kunna, eh, under särskilda omständigheter och i brådskande fall, eh, upphandla i särskild ordning. Och, och det, dessvärre så också, ser vi väl att ibland så missbrukar man eh, de här brådskande omständigheterna och går väldigt fort till och snabbt till beslut. Du har ju tidigare varit med om att avslöja missförhållanden i EU som ledde till att hela EU-kommissionen tvingades avgå. Hur är korruptionen i FN jämfört med EU? Jag är inte kapabel att göra någon jämförelse men återigen så vill jag säga att FN som, som organisation är mera utsatt för, för risker i det här fallet än vad jag tror att EU är. EUs riskexponering eller deras stora risker är väl de stora engagemang man har i jordbrukspolitiken där man riskerar att, att bli av med, med en del subventionspengar. Är det en tillfällighet att i båda de här fallen så handlar det om multinationella organisationer öka riskerna när det är flera länder inblandade? Ja, det ökar riskerna därför att i en, i en nation så har man lättare, eller vi att mycket, mycket lättare att upprätthålla en ämbetsvandrad en kultur och en, en, en förvaltningskultur som, som är verkligen avskräckande för den här typen av uppträdande. Till det här uppdraget nomineras du av USA, inte av Sverige. Hur ser du på det Ja, ganska intressant. Tycker jag. Alltså, det vad som hände var att När jag var i Kosovo som eh, riksrevisor så fick jag ett telefonsamtal från min detta kollega, som är, var riksrevisor i USA som frågade om jag hade någonting emot att eh, han satte upp mig på, på USAs lista för kandidater i den här posten. Och på Den vägen är det. Den det. förra socialdemokratiska regeringen försökte ju bli av med dig. Som chef för Riksrevisionsverket. Den misslyckades. men Ser du det här uppdraget som lite grann en upprättelse? Jag har aldrig sett den här frågan på det sättet faktiskt. Du fyller i år 69 år och det är åtskilliga år efter det de flesta svenskar har slutat jobba. Hur länge till tänker du jobba? Mitt förordnande går ut om två år. Då är jag ju 71 år. Tänker du sluta då? Det får, vi får väl se. Alltså jag känner ibland att jag, jag vill inte säga att jag försummar mina barnbarn, men, men jag ser ibland hur mina, mina döttrar med, sina, med mina fem barnbarn sliter med daghem och sitt eget jobb och sådär och medan mormor glassar runt på Manhattan så kanske det är dags att göra lite tjänst hemma också. Välkomna nu Maria Leisner, före detta folkpartiledare och Jan Nygren, före detta socialdemokrat, statsråd och på vippen att bli statsminister till och med. Eh, vad säger du Jan Nygren om regeringens reträtt igår när det gäller sjukersättningen? Ja Det är väl bra i och för sig att, att man gör den reträtten. Det har väl möjligen då i någon sorts mer allmän mening blivit lite många reträtter. Även om de har varit befogade så kan jag tänka mig att när man lägger ihop dem så, så ger det kanske ett litet, lite konstigt intryck. Skadar den regeringens trovärdighet? Ja, jag tror det. Jag menar, det ligger naturligtvis något i vad Fredrik säger. är bättre att ta tillbaka sånt som inte är bra än att genomföra det. Men likväl är det nog ändå så att, att eh, lite undrar man nog ändå över om man har tänkt igenom den process som det innebär att lägga fram ett antal förslag långsiktigt. Vad säger Maria Leijs så regeringen hävdar sin arbetslinje. Det är, ju en, det är ju en uppgift som man har tagit på sig som är väldigt betydelsefull och som jag tror att vi idag kanske inte riktigt kommer att se effekterna av fullt ut förrän om 5-10 år. Och den driver man på alla områden. Man driver den så duktigt att man ibland springer iväg i tangentens riktning utan att riktigt fundera över vad det leder till. Och den här nästan överdrivna betoningen av arbetslinjen den syns ju i till exempel eh, uppenbarligen det misstag som man gjorde i bedömningen av bedömningen sjukförsäkringsdiskussionen. Och den syns också när man vill tvinga flyktingar att vänta i upp till fyra år innan de kan förenas med sina mindreåriga barn. Och också där så där känns det som att Man anstränger sig liksom väldigt mycket och på ett väldigt hedervärt sätt men i vissa frågor för mycket och glömmer bort hjärtat. Finns det för mycket lärobok och för lite verklighetsförankring, Jan Nygren? Vilket Anders Borg brukar anklaga sig för ibland. Jag, jag, jag tycker det där är lite för enkelt. Jag, jag, jag tror nog att det finns en ambition. Men vad man kanske skulle... Ja, det är förmätet att ge råd, jag vet det. Men det är klart känslan av att eh, samla regeringen, dra två djupa andetag och fundera igenom de här processerna. En del av de här så kallade rätträttna hade ju faktiskt varit möjliga att förutse redan när de introducerades, eller alltså problemen med förslagen. Och det är väl möjligen där någonstans då att eh, bråttom, fort. Eh, det krävs nog också då lite eftertanke och, och det finns utrymme för det. Det är trots allt rätt långt tid kvar till valet. Eh, så att eh, jag tror att just det här att sätta sig ner och fundera lite över hur gör man? Och, eh, det finns möjligheter att tala med en omgivning som säkert också kan ge goda råd när det gäller vad som är möjligt att göra respektive vad som inte. är möjligt. Varför tror du att de till sist slog till reträtt? Det, det blev en ja, förenad massiv front. När både höger och vänster förenar sig i kritiken av ett förslag så är det ganska klokt att slå till reträtt. Blir det fler reträtter? Blir det till exempel någon obligatorisk a-kassa? Nå, det kan nog bli en reträtt där också. Men eh, det tycker jag inte är så problematiskt att, att det blir reträtter när man, när man verkligen prövar att genomföra en linje konsekvent och sen så inser man att man kanske inte lyckas få en tillräcklig majoritet bakom allt. Men, men det jag är mer bekymrad över det är ju faktiskt när arbetslinjen får en sån överdriven tillämpning som när det gäller möjligheten för familjeåterförening i flyktingärenden. Det tycker jag, där borde man ha en reträtt. För det, det här är, är inte förenligt med de åtaganden som Sverige har när det gäller till exempel att vi har tagit initiativ till barnkonventionen i Vi har en rad olika både internationella och europeiska lagstiftningar att ta hänsyn till. Och det här är jag tycker det är lite fel signal av en regering som bör vara sant liberal. Samtidigt så brukar det inte anses vara Folkpartiet som har protesterat mest mot det utan Kristdemokraterna. Nej, det ska jag väl gråta lite extra för. Eh, vad tror du Jan Nygren, eh, vad händer med kärnkraften om alliansen skulle for fortsätta förtroende under nästa mandatperiod? Ja, Jag hoppas ju att det går att hitta en lösning på denna gårdiska knut Och där tror jag då att eh, är alliansen inte är ensamt ansvarig utan det finns ett stort ansvar också hos oppositionspartierna Inte minst hos socialdemokratin skulle det finnas en förutsättning för en stor energiuppgörelse under den här mandatperioden mellan de borgerliga och Ja, Under den här mandatperioden är jag tveksam. Jag tror att det finns en sån möjlighet. Jag kan nu tycka kanske då att man är lite på väg att missa den möjligheten. Genom att Så fort frågan kommer upp och så fort någon säger kärnkraft så är vi tillbaka i de gamla låsningarna. Här finns ju utrymme kanske också för en del informella kontakter och samtal över allians och partigränser för att se om man kan hitta en väg framåt. Jag tror att det är nödvändigt och jag tror uppriktigt sagt att förr eller senare kommer vi att få se en sån förändring. Skulle den kunna innehålla fler kärnkraftsreaktorer, utbyggd kärnkraft? Ja, det skulle den kunna. Det är naturligtvis lite märkligt att svenska företag idag investerar i kärnkraftsutbyggnader i Finland som kommer att leverera elkraft till Sverige. Vi kanske ska ta ansvar för vår egen energiförsörjning. och då kan det innebära det. innebära Men man behöver kanske inte börja i den ändan, utan det är väl angeläget att tala om Kan man få ut mer energieffekt ur de kärnkraftsreaktorer vi har. Så att Man behöver inte starta med en diskussion om ytterligare x antal kärnkraftverk. utan Man måste diskutera hela bilden, allt från kärnkraft till vattenkraft till förnybar energi, vare sig det är sig vindkraft eller någonting annat. – Maria Leisner, Hur klokt var det att utse Mikael Odenberg till ny generaldirektör? Ja, Det går naturligtvis med de som man gjorde innan valet om att helt och hållet avstå från att göra politiska utnämningar. Därför att Det är svårt att argumentera helt och hållet att det här skulle ha varit en opolitisk utnämning. Jag förstår resonemanget, som statsministern för, men, men det är lite svårsålt. Jag tycker i och för sig att det var väl dumt att man gick ut med buller och bong och, och ville frånhända sig det här verktyget för det är väl fullständigt självklart att i vissa fall så kan en regering behöva en person som man politiskt litar på för att genomföra regeringens ambitioner på ett viktigt politiskt område. Hur själv ett exempel vad jag minns du är det styrelseordförande någon högskola utnämnd av den här regeringen? Mm. Ja, Men efter den här reformen, att det är högskolorna själva som bestämmer? så det var faktiskt enbart högskolans idé. Jag tror I, i Jans fall var det väl också samma sak? Ja, precis. jag är också utnämnd av den här regeringen men på, i Högskolan Väst. Mm. i Men på ö, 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 önskan då av högskolan själv. Okej, okay. Jag vill få tacka er. Vänsterpartiets ledare Lars Ohly säger idag i Svenska Dagbladet nej till en gemensam valplattform med Socialdemokraterna och Miljöpartiet inför nästa val. Och eftersom man kan utgå från att de borgerliga också inför 2010 års val precis som inför 2006 års val, går fram med ett gemensamt program så är Lars Ålys besked idag en skänk från ovan till den hårt trängde regnfält och hans allierade. Oppositionen kommer att framstå som mer splittrad än regeringen och Reinfeldt kommer att kunna plåga Salin i valrörelsen med frågor om vilket inflytande Vänsterpartiet kommer att få på en eventuell rödgrön majoritetsregering om Vänsterpartiets deltagande krävs för att bilda majoritet. Hur stora skattehöjningar till exempel en sån regering skulle genomföra för låg och medelinkomsttagare eftersom Vänsterpartiet hittills har sagt nej till de bortåt 50 miljarder kronor i skattesänkningar som Alliansen har genomfört. Tack för att ni tittat. Gör det gärna nästa gång. Då får ni träffa en av Sveriges genom tiderna mest kända och kontroversiella företagsledare. Och den svenska journalist som kanske mest utmanat den socialdemokratiska makten. Ha det bra tills dess. Jag tycker att det är väldigt orättvist att vi har olika löner. För när vi står och gör samma arbete och samma